nu är det fest. Firar man påsken ordentligt? Då menar jag inte att man springer och letar efter några ägg och sådär, utan här slår man på stora trumman, så att säga. Precis som i Sverige, det känns ju bra. Jag har inte helt tappat traditionen. Vi använder ju våra fjädrar lite annorlunda.